So guys, dito na kami sa ano, pag-ano ni Liam ng backend. Yan yan sila Liam, nauna sila. Kala kanina nag-video na, kundi pa pala. Patragis. Tapos ayan doon yung ganyan pag nag-slide sila. Ayun si Liam, tsaka yung hipag ko. Ayan yung mga ice flakes. Kakatawa. Ayun na. Galing ng iba. Nakakatawa yung iba. Ayun ko hindi yung ganda ng araw. So go na Liam! Where you go? Ayun siya. Nay. Timmy, kita sumi. Tita din. Baro ulit? Ha? Dus ka, eh, di ba dapat hinihila mo tong rope? Liam? Dapat hinihila mo yun, di ba? Akit. Ha? Nakalakta. Yeah. Kani ora te nokso. Mama, stop coming to that beach. Ya, we can you. Ya, we have it. Ye kan liga den dar. Ni por. Liam. Umisit naman dito. Dito kami. So. Uy! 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 Ang kanbal ni sira na! Ang ibrano yung mare! Yay, red na siya! Han ska åka där, men jag tycker inte han ska göra det.
Han har inga hjälm. Han pekar med Lukas. Ja. Han har inga hjälm. Nej. Titta på barn också. Nej, ja. Det är inte så bra. Och jag är rädd också för andra. Ja, som kommer som snabb. Ja, jag menar det. Mm. Och han är bara 5 år och de andra är... ser ut som är... Ja, men det är... Jag vill inte ha det. Titta. Usch. Nej, det är bättre här. Det är lugnt. Han sa till igen. Jag ska köpa hjälm till mig för jag vill åka där uppe där. Jag tror att vi har en sån snowracer som ligger hemma uppe på i laggården. Ah, okej. Okay. Nej, jag vill inte. Kom igen. Jag vill vara här. Men det är ju roligt att titta. Jag tror att det ligger en dag. Jag vet inte hundra säkert. Om den är kvar. Men han är redig. Han går i alla fall upp här. Det gjorde aldrig Therese och Marcus. Aha. Han fick ju dra upp här. Men de var så lata så de orkade inte gå. Aha. Åh, Erik, så du ska gå upp där. Ja, fan. Hur råkar jag där, sa du, Martin? Ja, jag kan hålla den då. Så. Så. Vänta lite då, tills det är en kille som går där. Är du säkert, Liam? Det ser ut som i hamp där. Kom ihåg den. Är du säkert ska gå från den här, Liam? Det var en knur där, va? Ja. Ja. Är du säkert ska du gå från här? Nej. Jag går dit. Nej, jag tror inte. Okej, kan prova då. Men du kan önska... Du måste balansera, okej? Okay? Men de är där. Och det är barn också, Liam. Ska vänta. Nej, Liam, jag kan inte hålla dig så bra. Så går de mitt i lugnt och snabbt. Ja. Rappa på. Och titta då. Kanske de ska prova. Prova där. Herregud. Kan du sitta i den? Jag ska vänta lite för att... Nu kan du nog åka, tror jag. Om du försöker att hålla dig så rakt du kan ner där. Försiktigt bara, okej? Okay? 1, 2, 3! Oj! Är det bra, Liam? Vad sa han? Nej. Jag gillar inte det, men det är sånt som händer. Nej, han gillar inte om det... Det är i beräkningen. Om det är någon som tittar. Upp och stå, så kommer du hit igen. Vi ska börja här uppe, alltså. Vi ska börja lite längre ner. Ja, bättre som där, ja. Det blir för fort, vet du. Ja, de här också. Och går så fort och sen där är lite backen där. Lite hoppar och skuttar. Ja. Kom då, Liam då. Kan börja här då. Här är bättre. Det här. Här är Maria där. Ja, här är bra. Här är bra. Okej, kom då. Det räcker. Han är stand up igen. Han är bra. Efter han gjorde det. Det gör lite. Ja. Det går inte så fort nu. Han är inte glad nu. Ja, han är lite sur. Ni känner sig att jag ser det där på en tjej. Idag. Ha? Där Liam! Liam har samma som igår. Det här är bra. Titta. Det går för fort nu. Du kan inte styra det. Titta, där är inte så, inte så snabb. Lite mer lagom. Det är sant, man får räkna med att man ramlar, vet du? Ditt då? Att du ramlar ur ibland, det gör man. Ska vi ha den? Du okej? Okay? Sitt bra. Get the nail, ada rop. Hold the rop, Liam. Så där är jag. Så, nå, anupa. Mer. Jag tror inte mer.
Okej. Okay. Jag är beredd. Är du beredd? Ja. Ja. Ett, två, tre. Det är på den knölen. Det är mer lagom. Ja, det är mer lagom. Det är inte så ung. Sen blir det nästa vinter. För att när du börjar där, det ska bli... Och sen det... Mm. Det där är bättre. Då är det lagom dit här. Och sen... Ja, du får ta försiktigt i början. Ja, det är bra. Pekar han där? Ja, i alla fall. Och nej. Ramlar han där? Det skulle ha betydligt mer. Och jag är rädd för att när du gör så, det är en som kommer plötsligt och så... Nej, Liam, det är inte för dig där. Ha? Va? Och titta nu, Imari, titta. Ja, visst. Nej, och mer, titta, och en som kommer plötsligt. Ja visst, och så kommer resten också. Kommer, ja. Oj! Shit. Uff. Nej. Ska åka här. Han är så orna och ska gå dit. Ja, han är inte så, han vill också åka där. Men jag tror vi får vänta med det alltså. Kanske nästa år, Liam, så blir vi 6 år. Ja. Men och ska ni, om ni åker till fjällena så är det, ja, vi går där. Ja. Då kan ni åka. Jag vet inte vad de har för backar och sånt. Nej, det är inte för dig, Liam. Titta, det är mycket där. Vi kör alla så fort. Många barn där och de... Oj! Ja, men du såg ju här när det gick för fort. Hur du ramlade ur. Ja, men du åkte här och det gick för fort, så ramlade du ur där nere. Ja, och vad tror du där? Den backen är mycket, mycket större. Aj, shit. Små knattar. Jag tror de går och lyser. Det är nästan samma Liam. Nu kan titta bak. Det är det här då? Jag tror Liam är äldre än dem. Ja, nu kommer han med ner igen! Åh herregud. Åh herregud, det ser ut som i... Kommer han med ner igen, mamma? Nej, inte tänka på sådana där, så. Åh herregud, Umma, det är de små. Ja. Ja, jag tror det. Varje år kanske. Åh. Jag ska sitta där. Ja, precis. Jag sitter bra där. Where are you now, come?